Det funkar igen! Rädda mig från min dinosaurie! Poppy, var avstängningsknappen på roboten? Jag gjorde ingen! Det är ett problem. Hur ska vi stoppa den då? Det enda sättet jag vet. Dino mot Dino. Kör på dinosaurie! Vad kostar en jona? Bara en. Här, du kan ta en. Tackar! Lite hjälp på det schysst! Det här borde lura ut ekorren. Kom här, vännen! Så ja! Jag ska lida! Hulkrossa! Hulkrossa! Hulk, du kom på dig! Har honom! Godis! Godis! Titta! Hulk känner igen godis! Vänta! Minns du vad du sa på Godis födelsedagskalas? Hulk måste lida! Hulk måste krossa! Du brukade tro att livet gick ut på att krossa saker. Men ända sedan du träffade Godis har det känts annorlunda. Ibland måste man vara varsam. Minns du? Jag tar hand om Godis och skyddar henne. Vad är det som händer där nere? Krossa! Jag ska lida! Använd jetstrålarna! Jag ska ha er! Du måste hitta oss först! Jag ser inget! Vakta! Jag ska ha er! Inte bra! Vi måste gå in! Här upp, kom igen! Vi måste få tag på fjärrkontrollen. Kan! Gör något! Problemet är att med all den där extra vikten kan Doc Ock röra sig mycket lättare än vad vi kan. Men om vi tar bort vikterna från Doc Ock, vi kanske kan lura henne att hoppa. Hon skulle flyga jättehögt. Ja, som jag gjorde med jetstrålarna. Minns ni? Precis! Vi kunde natta upp henne och ta tillbaka fjärren utan problem och befria armen. Vi måste ta bort vikterna utan att de märker något. Hon kommer inte misstänka ett dugg. Inte om jag använder min osynlighetskraft. Perfekt. När du har tagit vikterna får vi henne att hoppa. Kör hårt! Ni kan lika gärna komma fram, spindlar! Det finns inte så många gömställen på månen. Tjoho! Där är vi! Här uppe! Jag ska nog ta er! Dags att bli osynlig. Då tar vi en till. Det var den första. Och den andra. Kom och ta oss då. Ja, jag får nog ta er. Nu. Tack! Nej! Komma tillbaka! Vad tror du att jag försöker göra?